Genau, das Girl für ihn. Wow. Schon mit die Eis. Oh. Das kolla alls nu. Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Gud, jag ser typ ingenting. Alltså det är frost överallt. Vår bil tar lite tid innan det blir varmt och sånt där, så jag ser typ ingenting. Men alltså jag måste köra nu, för annars kommer jag komma för sent. Jag ska till vårdcentralen och ta blodprov och något annat prov tror jag också. Jag tyckte ändå jag gick ut i god tid, men det tog väldigt lång tid att skrapa alla rutorna och sen så insidan också. Yay! Gud, nu blir jag lite väl exalterad här. Så, nu har Sebbe gått till jobbet. Han stannade hemma nu på morgonen så att jag kunde ta bilen, för att jag har ju ingen bussbiljett mer. Det är mycket billigare att köra. Så jag fick bilen. Alltså det har varit min så här dröm i livet. Att ha ett jobb där man får lov att vara flexibel, där man liksom så här, man får lov att jobba hemifrån om man känner för det. Man får lov att typ så här börja sin dag hemma och sen köra till kontoret, eller alltså så här, man har lite frihet och själv får lov att bestämma lite hur man vill göra. Ett sånt jobb har jag aldrig haft. Spännande. Nu stänger jag här. Alltså det är så mörkt överallt, jag vet inte vad jag ska göra. Så, nu ser ni nog lite bättre när jag startade datorn. Jag har ju fått planera om mitt liv lite. För eftersom jag bestämde mig igår för att jag skulle göra det här studieuppehållet, så har jag ju nu tid med massa grejer som jag fick sluta göra för att jag inte hann med det, för att jag skulle hinna med skolan liksom. Så nu så har jag ju tid igen att lägga upp reels och TikToks. Lite mina planer. Jag har tänkt att jag kommer uppdatera mer än vad jag har gjort innan. Jag tänker att jag ska ta ett litet avbrott under julen. För att jag tänker att det är inte kul för er att se på ändå. Alltså så här, jag firar julafton så här i efterhand. Då är redan julen över. Då är jag trött på julen. Då vill jag gå vidare i livet. Och sen så ska vi iväg en massa. Och vi ska ha julen här. Vi ska faktiskt ut den 25 också. Så då kommer jag bara må skit dagen efter. Så jag tror att det är bäst att bara så här ta lite ledigt där. Min första plan var egentligen att jag skulle ta helt ledigt från allt jobb typ 3 veckor under julen. För att jag skulle hinna med att göra mitt portfolio och sånt här. Men vi hade alltså fortfarande massa saker att göra i skolan under den perioden, så det var ju typ ändå ingen ledig tid. Så ja, det gjorde mig så fett stressad. Det var typ den här sista kursen nu, så verkligen så här alltså fick mig att bryta ihop typ och
faktiskt ha beslutat att alltså jag bara skjuter på det liksom. Sen så är jag ganska säker att jag har en ganska jobbig tid framför mig. Jag vet inte riktigt hur allting blir nu. Jag har ju ett förhöjt levervärde som man inte riktigt vet varför. Troligtvis infektion i kroppen, jag tror det är därför. Vi får se nu efter detta provet om det fortfarande är kvar. Om det då är kvar så måste det först utredas liksom vad som är fel på mig. Det vet inte jag hur lång tid det tar. Och även om det nu skulle vara bra och jag får påbörja medicineringen nu så vet ju inte jag riktigt hur det kommer gå. Jag vet att många har problem att hitta rätt dos och rätt medicin och vissa saker funkar inte för andra och det finns mycket biverkningar och jag vet liksom inte hur det kommer påverka mig. Jag hoppas att det liksom kommer gå bra, men sen samtidigt så vet man inte. Och sen så vet jag också att jag kommer behöva gå till läkaren en gång i veckan för att kolla och sånt här. Och alltså det blir mycket sånt här som tar jättemycket tid som jag lite måste prioritera. Det var därför jag också blev så himla stressad med skolan och allt sånt här. För jag bara, hur ska jag kunna... alltså balansera alla saker på en gång. Men det har, alltså ja, som jag sa i förra vloggen, alltså det är bara så här alldeles fel tid i livet. Och jag tror faktiskt att det viktigaste för mig nu är att fokusera på och försöka få allting annat rätt innan jag försöker göra någonting är väldigt krävande för mig själv liksom. Men som jag sagt innan så trodde jag ju inte att hela den här processen skulle ta så himla lång tid. Men det har ju blivit mycket fel och de har glömt bort mig och ja. Det är lite det som är det jobbiga också så här när man tyvärr många gånger försöker alltså få någon hjälp av vården. Det är att det är, alltså det är, så, det är inte bara så här att du behöver typ boka en läkartid och sen så lösa allting sig, utan så som det har varit för mig är att jag har behövt göra så himla mycket saker själv som liksom jag inte ens ska fundera på. Jag har ju liksom så här behövt hålla koll på alla mina tider och om de ens går och om det ens går att genomföra dem, för det har inte de riktigt haft koll på. Och sen, ah, fuck, varför gjorde jag så? Det gjorde skitont. Nej, men så, och sen är det mycket så här, de har glömt bort mig, de har glömt att skicka mina remisser, ni vet, och så måste man ringa och så har de inte öppet, så måste man ringa igen och så får man prata med någon som inte alls vet vad det handlar om, och sen så behöver man vara tillgänglig dagen efter för att de ska kunna ringa upp, och då ringer någon som inte riktigt vet det hela, så det är så här, man hela tiden får jaga folk, hela tiden behöver ringa runt, alltså det är liksom, det är så mycket tid som läggs ner på att man bara försöker liksom sköta all logistik runt allting. Det är liksom inte, det är inte boka en tid och sen så är det gjort, utan det är så mycket runt omkring. Och alltså jag har blivit så stressad av det, för att det har liksom bara så här varit jättesvårt att, alltså bara som ett exempel, om jag sitter på föreläsning i skolan, jag har redan jättesvårt att koncentrera mig och lyssna och allt däremellan. Ska jag då gå ut i typ en kvart för att ta ett samtal och prata med någon i telefon ute bland massa folk som också gör mig fett obekväm och sen komma in igen, alltså då har jag... jag har ingen aning om vad som pågår liksom. Alltså det är massa sådana saker, det... alltså det blir bara alldeles för mycket för mig att klara av just nu. Alltså jag hoppas bara för hela mitt liv att så här, jag inte så här blir allvarligt sjuk någon gång. För att, alltså fy fan vilket jävla helvete att behöva hålla på det sättet. Alltså att man liksom inte, alltså jag har själv folk i min närhet som har gått igenom detta och går igenom, och det är liksom så här, man bara skickas runt och ingen har svar och ingen vet någonting, alltså så här. Nu är det, nu är jag liksom inte dödssjuk, alltså, men alltså om man är det, alltså fy fan vilket jävla jobb att hålla på så. Det är så sinnessjukt, alltså det tar bara så himla mycket energi, energi som man inte ens har. För jag blir lite så här bara, åh, jag ångrar mig. Varför gjorde jag detta? Jag skulle bara kört på liksom. Men alltså, nej. Det här, alltså det går inte. Det hade inte funkat.
Jag är väldigt bra på att så här, försöka intala mig saker. Att försöka så här, bara, men det är inte så dåligt som du tror. Och det går nog bra och fortsätt pusha och sånt. Men alltså, nej. Det är det dummaste man kan göra mot sig själv faktiskt. Ibland så behöver man bara inse sina egna begränsningar. Gud vad kallt det är då. Jag tänkte att jag skulle försöka rensa lite här. För att här är lite grejer som har kladdat och haft sig. Ja, men det är några av de här som har läckt jättemycket. Jo, jag har så mycket alltså basprodukter som är i så himla mörka nyanser. Och jag kommer liksom aldrig få användning för dem. För liksom, jag kommer aldrig sola igen i hela mitt liv. Nu har jag ändå lyckats få ner mina sminklådor från 3 lådor till 2 lådor. Det snöar! Man ser nog inte det så bra. Men lite snö kommer det i alla fall. Alltså vet ni vad jag önskar det här i året? Jag önskar att det så här, det börjar snöa kanske den typ så här 22 december. Snöar, det lägger sig, det kanske snöar så här lite varje dag. Det behöver, alltså ingen snöstorm tack, det vill jag inte ha. Från den 22 till typ den 5 januari, så här den perioden önskar jag så här. Snön ligger på marken, det snöar typ så här lite varje dag. Jag önskar verkligen det, att vi får en vit jul. Det hade varit så mysigt och skönt. Vad i helvete, den lyser? Jag har inte tänt den. Alltså där är en sån här, alltså de här ljus, så här. Där är en sån här timer-funktion, men jag vet inte riktigt hur den funkar. Om man trycker en gång, timer. Men, så jag antar att det är den som har startat, men jag vet inte alls hur, vad den har för inställning på timern. Jag bara blir jättefråkad över att granen var tänd när den inte var där innan. Jag försöker koppla in granen här. Ta-da! Jag har släppt ut odjuren lite. Rastar de lite här ute på balkongen. Jag tror att Siri blir ganska intresserad av snöflingorna. Man ser inte det så jättebra, men... Eller jo, nu gör ni nog ganska stora flingor. Alltså det blev verkligen mörkt på 2 sekunder. Jag väntar bara på att Sebbe ska komma hem. Jag tror han kommer snart. Han skrev att han behövde stanna lite längre. Men jag väntar på att han ska komma hem så att vi kan gå ut och gå. Jag vill ut. Alltså jag blir alltid så taggad när det är snö. Jag vill ut och stampa i snön. Hej! Hej! Visste du om ska snöa, eller? Nej. Du säger till mig då, vad ska du verkligen på kängen? Ja, det är sånt under mig vetet. Kolla så mycket snö det har kommit. Alltså det är så kallt. Jag
skyndade mig ut ur duschen, tog av mig allt vatten, smörjt in mig jättesnabbt och tagit på mig. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle tvätta håret idag, men jag orkar inte. Så jag tänker att jag gör det imorgon istället. Här är så stökigt här uppe. Bara plocka undan där. Min body lotion tog typ slut nu också. Så måste jag köpa ny. Det är så störigt för jag köper den på Lidl. Och jag handlar typ aldrig på Lidl. För att vårt Lidl suger. Men jag hade behövt köpa fotkräm också. För att jag har inte någon direkt. Och jag har hört att den som säljs på Lidl ska vara jättebra. Så vi köper den och testa. Jag är extra noga nu på vintern att smörja in liksom kroppen och fötterna, händerna. För att jag blir så torr. Alltså till händerna så har jag kört handkräm. Så lägger jag på ett lager vaselin. Och så har jag såna här bomullshandskar som jag på och sover med. Det hjälper skitmycket. Men nu har jag bara en handske. Jag vet inte var den andra handsken har tagit vägen. Alltså jag har letat överallt, kollat under sängen. Jag hittade den ena under sängen men inte den andra. Så jag vet fan om någon katt kanske har tagit den och gömt den någonstans. Jag kan inte hitta den och det suger. Just nu har jag inget bra till fötterna. Jag har smärkt in med Helosan för att jag har det hemma liksom. Men ja, jag tycker inte det är så jätte... Det fungerar inte så jättebra. Och sen så kör jag vaselin ovanpå. Och sen på med ett par strumpor. Men jag ska bara chilla nu resten av kvällen. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.